Hej hörni, i den här videon tänkte jag prata om ett kontroversiellt ämne skulle jag säga. Jag kan göra lite spellista här som jag kan länka. Jag har gjort två videos tidigare som alla är på samma spår. Jag tycker verkligen inte om, eller att jag tänker inte acceptera typ så här jantelagen för det första, men särskilt jantelagen kring betyg. Att man inte kan prata om betyg, alltså om det anses av samhället som att det går bra för dig så får inte du säga att det inte går tillräckligt bra, förstår ni? Men det tänker inte jag bry mig om. Och därför tänkte jag prata om det i den här videon. Om ni undrar vad mina snygga örhängen är från, så är de från Boohoo. Ingen spons eller något sånt där, utan jag bara älskar dem. Och jag kan länka dem där nere. De kostar upp så här 39 kronor. De är lite tunga dock. Så man får dem ibland, bara. Som ni kanske redan har förstått och som ni kanske redan vet, så är skolan ganska viktigt för mig. Jag tycker att det är ganska kul oftast. Det beror lite på. Jag kan i alla fall tycka att det är kul. Ni kanske vill kolla på de andra två videorna innan ni ser den här, om ni inte har sett dem. Om ni är nya på den här kanalen så kan jag säga att jag är 18 år. Fyllde 18 i februari. Jag går andra året på ekonomilinjen på BCF i Bålsta. Jag har typ bestämt mig, eller så jag har inte bestämt mig. För egentligen på ett sätt är jag jätteosäker och på ett sätt är jag jättesäker vart jag pluggar vidare. Det är ju som sagt typ bara ett år kvar, sjukt. Men jag har i alla fall bestämt mig, troligtvis för att jag pluggar på Handelshögskolan. Alltså Handelshögskolan i Stockholm, inte Göteborg. Och det är typ en av de svåraste skolorna, tror jag. Jag är inte 100% säker på, men att komma in på inom ekonomi. Det finns två kandidatprogram på Handelshögskolan. Och det är ett som är Business Economics och ett som är Retail Management. Och jag vill gå Business Economics. För att sedan skulle jag vilja ta någon typ av management master. Alltså först går 3 år business economics och sen 2 år management. Så visst är det lite olika. Att jag har valt, eller liksom i mitt huvud valt att jag vill gå den här skolan, har gett mig en hel del ångest. Ja, så här. Jag vet att det är sjukt svårt att komma in på Handels. Så därför gjorde jag högskoleprovet för typ en månad sen eller vad det nu var. Och om 2 veckor får jag tillbaka resultatet. Eller någonting. Och då har jag tänkt göra en hel video om det. Om högskoleprovet. Om hur man kan förbereda sig. Hur det gick för mig. Så jag berättar mitt resultat. För jag hade gärna kollat på en sån video innan jag gjorde högskoleprovet i alla fall. Och jag tror att det går att plugga till högskoleprovet. När jag gör det nästa gång, då kommer jag göra det. Alltså högskoleprovet är ju då normaliserat. Det betyder att det bara är, det är typ 0,5% som kan få 2,0. Vilket är det högsta. 1,0 på högskoleprovet, det är ju liksom generellt. Om du har över 1, då är det bättre än average. Om du är under 1, då är det sämre än average. Och då tänkte jag att jag kunde göra högskoleprovet för att det skulle lätta mina chanser. Men för att komma in på högskoleprovet har det varit ungefär mellan 1,85 till 1,95 de senaste 5 åren. Vilket är extremt sjukt högt. Och jag vet ju, alltså jag är inte i närheten av det. Högskoleprovet kan slänga i skogen. Jag kommer göra det, tror jag, alla gånger. Har man ett bra högskoleprov så kan man ju typ komma in vart som helst, bara man har behörigheten. Här ser ni antagningsstatistiken mellan 2013 och 2017. 2017 som ni kan se var kvoten alltså väldigt låg jämfört med de andra åren, 19,17. Det här beror ju på, liksom, desto fler som söker med högre betyg, desto högre blir kvoten. Så är det ju bara. Förut har det liksom varit ända upp till 19,8 av 20. Vilket är sjukt högt. Grejen är så här, alltså är det 19,8, då kan inte jag komma in vad jag än gör. Alltså nu med mina betyg. Det går liksom inte. Alltså det är typ A i allting förutom 1B. Eller någonting liknande. Anledningen till att jag gör den här videon är för att om det ligger på typ 19,3, 19,4. Så skulle jag kunna komma in. Jag kan länka en hemsida här nere där man kan räkna ut sin merit. Och så kan man välja, så väljer man sitt program och så får man lägga till alla kurser. Jag har inget problem med att säga vad jag har fått i betyg. Och det kanske är intressant. Och därför tänker jag att jag kan säga det till er. Förra året fick jag A i engelska 5. A i historia 1B. B i matematik 1B. B i samhällskunskap 1B. A i svenska 1. A i företagsekonomi 1. A i privatjuridik. D i moderna språk. Alltså, jag fick A i 5 ämnen. 2B och 1D. Vilket är bra. Men det är inte riktigt tillräckligt bra. Och sen det här året. Idrott. Engelska 6. Religion. Psykologi. Företagsekonomi.
Och jag går programmering. Och vad är det sista jag glömt? Samhällskunskap. Grejen är så här, jag tror att jag kan få A i allt det här. Jag hoppas det. Religion har jag redan fått A i. Psykologi har jag nog A i. Ja. Gud, det här blir liksom världens slutigaste video. Jag har så mycket grejer som jag tänker säga samtidigt. Om vi säger att jag, om jag räknar med alla betyg jag fick förra året. Jag tror att jag får A i allting det här året. Och jag får A i allting nästa år. Förutom matten. Eller gud vad det blev förvirrande. Om jag har de betygen jag hade ettan. Förutom moderna språk, okej? Och jag får de betygen jag har. Eller om jag får A i allting i år. Förutom B i matte. Och skit i programmering. Så kan jag i trean få A i allting. Förutom B i matte 3. Om jag väljer till en extra kurs som jag får A i. Och sen så väljer jag bort programmeringen. För att den, jag får inte tillräckligt bra på det här. Så jag måste välja till ett extra ämne nästa år. Om jag vill liksom kunna komma in. Plus att jag måste göra en omprövning i spanska. Och jag hatar spanska av hela mitt hjärta. Som ni kanske ser på thumbnailen eller sådär. Så jag fick en liten mental breakdown idag. Och det var därför jag tänkte göra den här videon. Och om det är någon annan som känner så här. Och folk inte accepterar att ni känner så här. Så känner jag så. Och det är okej att känna så. Och om ni inte förstår mig så behöver ni inte förstå mig heller. Men jag tycker fortfarande inte att man skulle behöva kasta skit på någon. Bara för att. Vadå, går det skitbra för dig? Sluta klaga. Uppenbarligen så tycker inte jag att det går tillräckligt bra för mig. Och det, vem som sätter krav på mig, det är jag. Och det är jag själv som sätter mina krav. Och jag sätter inga krav på dig för det. Så. Om jag får de betygen som jag berättade för er nyss. Då så får jag 19,38. Vilket är ganska stor chans att jag kommer in. Det är fortfarande inte jättestor chans. För att man ska få söka. Måste man ha C i moderna språk 3. Och jag har D i moderna språk 3. Man har liksom inte ens språk i högskolan. Eller man har engelska. Men jag menar, man har inte ens spanska. Och att jag då ska falla på det. På grund av att jag har haft skitspanska lärare hela mitt liv. Och därför inte lärt mig någonting. Så då måste jag göra en omprövning på spanskan i slutet av trean. Alltså för att jag ens ska kunna få tillräckligt hög merit. Så måste jag välja till ett ämne nästa år. Och för att det var ovärt om jag väljer till ett ämne nästa år. Inte klarar omprövningen. Och sänker mig istället. Så känns det ju som att jag har gjort allting onödan. Och därför fick jag ett mental breakdown. Innan hade jag accepterat att jag kommer kanske inte kunna söka. Nu känns det ju som att om jag inte klarar omprövningen. Då liksom ramlar jag verkligen på målsnöret. Alltså förstår du vad jag menar liksom. Jag förstår att du måste ha bra betyg i matte, svenska, engelska. Till och med historia och samhällskunskap sånt där. Men moderna språk. Frågan är ju då om jag ska göra den här omprövningen. Eller grejen är att jag kommer nog göra den här omprövningen. Om jag inte sumpar mina betyg i tvåan. Alltså mina betyg är inte säkra nu. Och sumpar jag dem nu, ja, då är det lika. Kan jag lika gärna skita i det. Men jag menar, skulle jag behöva göra en omprövning i spanska. Alltså då skulle jag verkligen behöva plugga. Alltså verkligen plugga spanska i ett år. Och fram tills nu har jag liksom haft ångest för att programmeringen inte har gått tillräckligt bra. För jag trodde bara att jag behövde höja mig. Jag provar imorgon i det. Höja det. Och så har jag haft jättemycket ångest för det. Men nu visar det sig att det spelar ändå ingen roll. Alltså jag kan ju lika slänga det betyget åt skogen. Jag måste ändå välja till ett nästa år. Alltså jag förstår om vissa tycker att jag är världens töntigaste människa som liksom. Men grejen är att jag har de här målen och jag har de här ambitionerna. Jag vet själv innerst inne att jag skulle klara det här, att jag skulle klara att gå på Handels. Att jag liksom vill gå på Handels. Plus alla de här människorna i min omgivning som konstant säger att Handels är inte bra. Varför ska du gå där? Det är helt onödigt. Lalala. Och jag förstår, vissa säger så här till mig så här, om du behöver känna den här pressen, du behöver inte lalla, strunta i det, du kan gå på någonting annat lalla. Men det gör, alltså det här, det, att folk tvivlar på att jag skulle kunna gå det, att jag skulle kunna ha kul, gör bara att jag vill gå det mycket mer. Och samtidigt som folk säger till mig att jag inte kan det här, då känner jag att jag måste bevisa att jag kan det här. Och så måste jag bara se till att få straight A's nästa år också då, men har jag bestämt mig på någonting, då vill jag göra det. Och nu har jag bestämt mig för att jag ska gå på Handels. Och därför har jag den här ångesten för att jag inte klarar det. Jag har den här ångesten för att jag har inte klarat det än. Liksom. Jag har ju som sagt haft ganska mycket ångest över det här på sistone. Och många skulle säga att det är självförvållad ångest. För att jag sätter för hög press på mig själv. Om man vet att man vill och man vet att man innerst inne kan. Varför skulle jag då nöja? Alltså varför skulle jag nöja mig med något sämre?
när jag vet att jag skulle kunna göra det bättre. Alltså det är det som är... Om folk frågar mig varför jag vill gå på Handels, varför skulle jag gå någonting sämre? Det jag vill avsluta med att säga är att alla har betygsnoja. Alltså även om vi säger att du är rädd att du inte kommer få bra i något betyg, eller om du är rädd att du inte får tillräckligt bra i något betyg, så är man liksom inte ensam, utan alla får liksom betygsnoja oavsett vilken nivå man ligger på. Det är okej att sträva högt. Ni får ge den här videon en like om ni vill ha en video om högskoleprovet. Och så ses vi i nästa, och ni får jättegärna kommentera era tankar och sådär. Hej då!